tar väl en minut kanske. Okej. Då vill jag hälsa välkomna till TCO-landet och till Tankesmedjan Futurions seminarium AI-revolutionen. Hur framtidssäkrar vi Sveriges konkurrenskraft? Anton Landhag heter jag. Jag jobbar som samhällsanalytiker på Futurion. Och Futurion, ja, vi är ju Tankesmedjan för framtidens arbetsliv. Vi ägs av TCO, TCOs medlemsförbund och Sveriges lärare. Intåget av AI, ja, men det har beskrivits som en ny industriell revolution. Och vi kan väl ändå med hjälp av hemdatorreformen påminna oss om att Sverige generellt har lyckats genomföra strukturomvandlingar på framgångsrika sätt. Och nu står vi inför en ny sån här utmaning. För att AI kommer innebära omfattande förändringar för, ja, men näringslivets förutsättningar, men också för individens möjligheter på arbetsmarknaden. Ja, men det tänker jag att antalet seminarier med AI-titeln den här veckan vittnar om. De frågor vi vill ställa under det här seminariet är, ja, men hur säkerställer vi AI-revolutionens, hur säkerställer vi att AI-revolutionen används för att stärka Sveriges konkurrenskraft? Vilka är de nödvändiga reformerna? Hur bör parterna agera och hur bör företagen nyttja möjligheterna och hantera riskerna som det här medför? Och med mig för att bena i de här frågorna så har jag Ann-Therese Enarsson som är Futurions vd, Nils Porup-Petersen, riksdagsledamot för Centerpartiet, Sara Överby som är Public Policy and Public Relations Manager på Google Sverige. Hoppas jag fick det rätt. Och så Peter Hellberg som är förbundsordförande för Unionen. Varmt välkomna. Tack. Innan vi startar panelsamtalet så ska jag låta Ann-Therese få komma med några inledande reflektioner. Jag snarare skulle vilja sätta några addera några bilder till dem du redan gav, Anton. Några fler perspektiv. För den frågan som jäckar allra flest just nu världen över är ju, is this time different? Det vill säga, kommer det här teknikskiftet att skilja sig från föregående? Och då får man väl ändå svara på, ja på den frågan. Vi ser att den sker mycket, i mycket högre takt. Den drabbar eller påverkar mycket fler yrken och i högre grad. Oj, nu händer något med mitt ljud. Eller jag kanske ska sänka rösten. Det är då alla börjar lyssna. Det gör jag med mina ungar. Då viskar jag när jag ser något viktigt. I alla fall. IMF kom ut nyligen med en mätning som visar att ungefär 60% av alla jobb kommer att påverkas i vår del av världen. Mycket tyder också på att vi är inne i en så kallad lamplighter phase, alltså lykttändarfas. Det var ju så att när vi gick från gas till el så behövde man ju ha någon som gick och tände gaslamporna. Och när vi gick över till el så var man fortfarande tvungen att gå runt och tända varje enskild lampa. Det var ju, därför tyckte man att det skiftet inte var så stort, för det hände ju inte så väldigt mycket på jobbfronten. Men en vacker dag så kunde man ju då centralt trycka på en switch, alltså en knapp eller en lysknapp, så kunde man tända hela städer. Det var då det slog till. Och det är mycket som talar för att vi är inne just i den fasen nu. Vi ser kanske inte allt för många jobb än så länge påverkas i hög grad. Vissa mer än andra förstås. Men det är framförallt de kognitiva yrkena, typiska tjänstemannajobb, titta på Peter, som nu påverkas. Inte minst jurister, jag är själv jurist, ungefär 40-44% av alla juristers arbetsuppgifter påverkas och förändras och till och med kan försvinna och ersättas med just den generativa AI.
men också journalister och kundtjänstmedarbetare. Klarna gick ut alldeles nyligen och sa vi ersätter 700 kundtjänstmedarbetare med våra chatbot. Och då skulle jag vilja kasta in perspektivet om unga i den här diskussionen. Det vill säga att ungas arbetsuppgifter hotas instegsjobben, kastar jag ut som en fråga. Är det vägar in som stängs när typiska förstagångsjobb som kundtjänst, som spelutvecklare etc. vi har sett företag har halverat sin personalstyrka för att ersätta med AI. Vad innebär det för den långsiktiga försörjningen vill jag kasta till panelen. Men hörni, folket tar det här med ro. För kollar vi på SOM-mätningarna så är det den minst oroliga saken som man oroar sig över helt enkelt. Och man är inte alls orolig över att AI kommer ta ens jobb. Och det är ju härligt med en ganska trygg och bra självbild. Och tittar vi på våra egna mätningar i framtidssäkringsindex vi tittar på varje år, då ser vi att svenskarna skattar sina digitala skills väldigt högt. Man tycker och upplever att kan det här? Och samtidigt så är när vi frågar men hur många av er använder AI då dagligdags i era yrken på era jobb? Ja, då är det 7% som uppger att de använder AI i sina arbeten. Här ser vi ju ganska stor diskrepans. Så jag vet inte, vi kanske behöver ha lite mer ångest kring den här diskrepansen. Det kastar jag också till den här panelen. Och det som är lite bekymmersamt är att ungefär 4 av 10 i våra mätningar uppger att de inte får den kompetensutveckling de så väl upplever sig behöva. Sara, du ska ju alldeles strax berätta lite mer om er nya rapport som berättar och visar potentialen med den ökade produktiviteten som inte minst kan komma med den generativa AI. Det är ju fantastiskt. Men frågan blir ju till oss alla hur vi fördelar den här potentiella produktiviteten. För det finns ju nämligen ingen naturlag att tekniksprång ger ökat välstånd. Förra industriella revolutionen, då blev det ganska stökigt och svaret som växte fram var demokrati och fackföreningar. För det var det som behövdes för att kunna orka och fördela välståndet bland arbetarna och folket. Vad kommer vi se den här gången? Eller räcker demokrati och fackföreningar? Hur hanterar vi helt enkelt möjligheterna och utmaningarna med AI? Och hur stärker vi Sverige inifrån och säkrar den långsiktiga konkurrenskraften? Nu har jag ställt jättemånga frågor. Ja. Tack så jättemycket, Andreas. Här vore det ju fel om inte jag nu lät övriga delar av panelen reflektera lite med utgångspunkt i de frågor ni nu har fått kastade på er. Vill du börja, Peter? Tack. Ja, men det kan jag göra. Och alltså det snabba svaret skulle jag vilja säga, det är ju liksom att är det något land och någon arbetsmarknad och så vidare som borde fixa det här, så är det ju svensk arbetsmarknad, det svenska partsystemet och vår, ska jag säga, världsunikt liksom förmåga att klara omställning. Så jag förstår på ett sätt att det finns en känsla av att ja, men det här kommer vi att fixa och det här kommer att lösa sig och sådär. Jag tror att den stora känslan bland många tjänstemän, för det är ju faktiskt den stora skillnaden, att det är tjänstemannajobben som kommer att förändra sig mest i den här omställningen jämfört med tidigare omställningar, är att ja, men jag kommer säkert att jobba på ett helt annat sätt. Jag kommer att få jättebra verktyg i mitt arbete. Jag kommer att kunna vara så mycket mer effektiv, men jag behövs ju fortfarande. Liksom. Så jag behöver liksom vara där på slutet för att sammanställa eller för att presentera eller vad det nu kan vara för någonting. Liksom, så här, för att jag liksom lägga min och den mänskliga touchen på det hela. Jag tror att det vi behöver reflektera är ju naturligtvis det mervärde som det mänskliga ger utöver det som datorerna eller algoritmerna eller AI då kan ge för någonting. Och jag tror att det kommer att finnas arbetsgivare som inte värderar det så högt. Och då kan man få såna uttalanden som vissa företag då har gjort, att vi kan göra oss av med
som något spelföretag sa, vi kan göra oss av med 40% av våra anställda. Alla level designers och sånt där, för det kan AI ändå fixa. Men jag tror att många arbetsgivare, de flesta arbetsgivarna också ser vad det kan ge i ökad kreativitet och i ökad liksom diversifiering i arbetet när man får den mänskliga touchen på sig. En sak som du lyfte, att det var ju instegsjobben, och det kan jag tycka är ett en fara skulle jag vilja säga, för det ser vi ju redan idag att instegsjobben har minskat. Jag tror att det är en del i den här paradoxen som vi har levt med länge och som vi fortfarande lever med, nämligen att vi har en relativt hög jämviktsarbetslöshet i Sverige, men vi har också en otrolig kunskapsbrist i Sverige. Och det är för att det är svårt med instegsjobben i Sverige. Så det är ju någonting som vi behöver reflektera över allihopa. Man kan ju liksom inte vara färdig advokat så fort man kommer ut från juristlinjen, apropå att ta ditt exempel, liksom, utan du måste ju få dina år liksom i maskineriet för att kunna liksom ta dig några steg upp. Och det behöver arbetsgivare också reflektera över. Hur kan vi få instegen? Hur kan vi få liksom de här erfarenheten, de här åren liksom i arbetet? Men det är ju liksom på marginalen skulle jag säga. Instegsjobb, ja, kommer arbetsgivare att tycka att det inte är värt något extra med mänskligt, liksom en mänsklig touch och så vidare. Jag är ju övertygad om att i det stora hela så kommer vi med vår möjlighet till omställning i Sverige och de omställningssystem som vi har, och förhoppningsvis ska de bli ännu bättre framöver, kunna vara ett land och en arbetsmarknad som ändå fixar det här relativt sett bra. Mm. Tack så mycket. Jag tänker vi går vidare till dig, Sara. Ni har ju släppt rapporten med titeln då, The Economic Opportunity of Generative AI in Sweden. Vill du berätta lite om rapporten, era slutsatser i den? Ja, tack så hemskt mycket för att jag får vara här. Och tack för intressanta inspel och inledningar så länge. Det finns jättemånga bra saker man vill hugga på här, men jag berättar först om rapporten. I april så släppte vi den här rapporten som pratar om just varför, liksom, vad är värdet av AI och generativ AI för ekonomin? Och det man kunde se då var att om Sverige tar sig an teknologin idag så kan AI och generativ AI boosta vårt BNP med 9% inom 10 år. Det vill säga, förutsatt att vi börjar här och nu och börjar använda teknologin på olika sätt, så får vi liksom motsvarande en hel hälso- och sjukvårdsbudget extra i vår BNP-tillväxt över 10 år. Och det motsvarar då 500-550 miljarder. Och det vi vinner, och anledningen till att vi får den här boosten, är att vi blir mer produktiva, för att AI kan hjälpa oss att förstärka våra förmågor. På Google har vi ju jättelänge använt AI för att förbättra våra produkter, men det var liksom saker som hände under huven. Och när man frågade människor om de hade använt AI för 3 år sedan så räckte nästan ingen upp handen. Men det hade alla gjort om de använde någon Google-produkt, och det gör ganska många människor. Men idag så ser vi då att AI kan förstärka våra förmågor. Vi jobbar tillsammans med AI för att göra en uppgift snabbare eller bli mer kreativa. Så att en viktig slutsats är att boosta BNP för att vi sparar tid. Men vi måste agera här och nu. Och sen finns det många andra delar av rapporten som är relevanta i relation till vad du pratade om. Och jag tror att när vi tittar på Sverige i en nordisk och en europeisk kontext, och jag delar din bild, Peter, att jag tror också att den svenska arbetsmarknaden faktiskt har en unik möjlighet att hantera den omvälvning och omställning det här ändå kommer innebära. För att även om jag i grunden tror på AI som en positiv kraft, så handlar ju allting om hur vi tar oss an den. Att vi gör det medvetna om vad vi vill och vad vi ska, att vi gör det tillsammans och att vi också får med alla på tåget någonstans. Och därför så är det ju så oerhört viktigt att just ha de här samtalen och dialogerna som vi har i Almedalen. Men kopplat då till hur det ser ut i omvärlden så ser vi då att Sverige halkar efter i europeiska index, ett index som heter DESI. Offentlig sektor har länge halkat efter, och det är ju hälften av Sveriges ekonomi ungefär. Men nu börjar även svenska företag halka efter i vad som mäts då som ett upptag av AI. Mm. Och det som är ännu mer oroande är ju att vi också har lägre planer än företag i våra grannländer att använda AI.
Och det studie du nämnde om att det är väldigt få som faktiskt använder AI dagligen är väl kanske då ett tecken på detta, just att vi verkligen behöver anstränga oss för att sätta igång. För dröjer upptaget så blir motsvarande vinst eller motsvarande boost av BNP bara 2%, och då förlorar vi otroligt. Så att den ekonomiska potentialen var ett viktigt budskap, men det som nästan är viktigare och mer intressant, men som inte står i rapporten, är ju så här: ja, ekonomin är bra, och att den kan vi göra jättemycket och lösa utmaningar vi står inför och investera i saker vi behöver i vårt samhälle. Men det som det tiden, vi får ju tid för våra kreativa sidor. Vi vet ju inte ens vilka goda saker vi kan skapa i framtiden tack vare att vi får mer tid. Och jag tänker att vi återkommer till just det, de här 2,9%. Men jag vill släppa in Nils också i samtalet. I december 2022 så efterlyste ju Centerpartiet en AI-kommission för att ligga i fas med utvecklingen. Och du sa då att Sverige som samhälle inte ordentligt förberett på vilken kraft det här kommer med. Och därför behövde vi en kommission. Och nu så har vi ju en AI-kommission på plats. Vilka förslag hoppas du på från den? Ja, det är en bra fråga. Vad heter det? Nej, men för det första skulle jag säga att en kommission har ju ingen egen nytta. Det är inte därför. Alltså, det är inte det att det sitter 20 plus pers och pratar lite som gör skillnad för Sverige. Men det som den kan bidra till, det är att det faktiskt kommer någon typ av politisk konsensus och sense of urgency som gör att det blir 9 och inte 2% BNP-tillväxt, etc. Så det som jag hoppas på, det är ju att man kan hitta förslag som gör nytta och som politiken kan ställa sig bakom, och att man förmår att förmedla hur bråttom det är. Och att man faktiskt lyckas få statsministern att förstå detta. För i slutändan, det är massa sakministrar etc. och så, men i slutändan så är det här en statsministerfråga. Det här, ni pratar om att det är 60% av befolkningen, det är varenda jobb. Så, men det är inte någon som jobbar som inte påverkas av det här på något sätt. Alltså så, om det är så att alla dina kunder som beställer på ett annat sätt, även om det inte är du som har appen, whatever det är, så är det folk som kommer, alla folk kommer påverkas av AI i sitt jobb. Och det är så otroligt viktigt att förstå. Och sen det där med alltså, hur framtida ekonomin ser ut, alltså jag vet ju inte. Så har jag den stora fördelen som politiker att jag är van att prata om saker jag inte vet någonting om. Så kan vi fortsätta med. Men det som vi ändå vet är att när det är en enorm förändring, så det som är en förutsättning, det är ju att det finns en förmåga och en vilja att ställa om. Och den kommer ju oftast när du har förstått att det du gör inte har en framtid. Och det är väldigt, väldigt många saker idag som för folk ändå inte har förstått att de inte har en framtid. Och det gäller också det politiska systemet. Så jag skulle säga att lite mer förståelse för vad det är som inte kommer att rulla i framtiden kanske vi behöver ha diskussioner om. Och då tycker jag att det här med att folk saknar de digitala skills i viss mån. Och, det så här, och att de inte får möjligheten till kunskapsförbättring. Men det så här, någonstans är det ju också upp till den svenska befolkningen att fatta att de har ju också själv ansvaret för att ta kompetenshöjning. För fy fan vad det finns mycket förutsättningar för att lära sig om AI gratis online redan nu. Alltså enorma möjligheter för att lära sig att vilka system som finns, vad du kan göra. Det finns jättemånga som levererar gratis undervisning. Några av dem får presskonferenser med regeringen, andra gör inte. Vad heter det? Det kan man prata om en annan gång. Men vi kommer ju någonstans till en total omvandling av samhället som såklart skapar vissa vinnare. Och i dagsläget har vi en utmaning med att vi får en allt högre koncentration av pengar och riskerar att få många som knappt har några. Och det där tror jag vi för oss innan behöver ha en seriös diskussion omkring hur vi säkrar ett fungerande samhälle i en ekonomi där den stora intjäningen av medel sker av algoritmer istället för av arbetskraft. För det är en helt ny värld vad det politiska systemet idag inte har ändrat, vårt intag av skatter inte har ändrat hur vi delar ut pengar eller vad man ska säga. Och där tror jag vi kommer behöva det. Det kommer inte ske på kort sikt. Det kommer först ske när The Pitchfox nästan är där. Alltså, för The Pitchfox are coming förr eller senare. Om det blir så, det blir en extrem fattigdom. Så tror jag. Jag tror också på den svenska modellen. Den tror jag är bra i viss mån. Men det som händer den här gången, jämfört med alla andra revolutioner, det är att den här gången är det de som sitter på makten som är i fara för att bli utklassade.
som blir utklassade. Och då har man ju också möjligheten att stå emot. Alltså den enskilda medarbetaren på bandet hade inte möjlighet att säga nej, vi tar inget nytt band som är snabbare. Mm. Eller som kan bara slösa mig. Det fanns inte. Det fanns ingen motståndsmöjlighet. Men idag, så om det kommer någon och säger nej, men du behövs ju inte här i admin, för det finns ju en dator som kan göra det. Ja, fast det är ju jag som tar beslutet om vilken admin vi ska ha. Då kanske det inte sker så snabbt. Och det tror jag kommer vara, vad kan man säga, en diskussion som inte, om inte man löser den här kvalifikationshöjningen som gör att folk känner att ja, det är bra att jag blir utkonkurrerad. Då kommer vi få en mycket, mycket senare inrullning av den nödvändiga förändringen som vi behöver ha. För hur fina siffror vi än har i Sverige. Ja, vi kan öka med 9%. Ja, men det kan ju de andra länderna också. Så det handlar inte om att vi är någon liten ö som har en möjlighet att bli rikare. Alla länder har en förutsättning för att öka sin BNP. Och om vi står still, ja, då blir vi Albanien inom 50 år jämfört med de som tar chansen. Och det behöver vi förstå. Och det viftades friskt här under det du sa, Nils. Andreas, du ska få chansen först och sen Sara. Det var två reflektioner som dök upp när ni pratade. Den ena är så här, att kan det vara så att vi pratar alldeles för mycket om våra system och att det är faktiskt vi politiker och en del av etablissemanget som har den här AI-debatten, men att den inte finns vid köksborden och golven. Jag tänker så här, att i andra länder som, ja, det är ett slitet exempel, men Singapore till exempel, där man har satsat enormt stora så här, folkbildande kampanjer, opinionsbildning, så här, som, ja, men som gamla hedliga anslagstavlan för vi som är så gamla och kommer ihåg den. Där man så att säga, berättade om den här förändringen och vad man behövde göra, och man dessutom gav ju, det finns ju massa exempel, man, alla fick ju då en sån här check, utbildningscheck och så här, pengar så att kunna utbilda. Det spelade ingen roll egentligen om det var kodning eller knyppling de ägnade sig åt, utan det var just att börja träna sig att lära om och lära nytt som var poängen från den regeringen. Så det är liksom en lite retorisk fråga. Har vi glömt att berätta det för våra medlemmar och människor? Det var den ena reflektionen. Den andra reflektionen jag gör, det är den att när du säger på frågan this time different, alltså vi har ju ett historiebild att upproret och motståndet vid förra industriella revolutionen var ju arbetarna som slog sönder maskinerna. Du säger idag så är de kognitiva yrkena som som nu påverkas. Var kommer motståndet till förändring ske? Uppfattar jag rätt då? Ja, lite så. Och det är faktiskt lite spännande, för jag ska inte stå jättestora växlar på det, men det är en intressant tanke. För vem är det som har byggt in väldigt stark status och höga studielån i sina positioner? Jo, det är akademiker och många tjänstemän. Vi har mycket att förlora. Och dessutom så ser jag ju också att i våra mätningar så kan vi se att man är mindre benägen att byta arbetssätt och man tycker det är ett jobb. Man är byggt in sig, man har liksom sin status, man har sin tydliga kompetenshierarki på sin arbetsplats, så kommer någon. Inte vill vi förändra oss frivilligt många gånger. Så det är en intressant tanke som jag tror att vi inte ska släppa, att motståndet kommer kanske ske någon annanstans ifrån. Kanske. Sara. Nej, men vi försöker plantera en idé här i Almedalen 2024, just kopplat till vikten av att vi alla bara tar oss an AI. Och vi tänker så här, att i flera år så har jag jobbat med Antares, både nära och mindre nära, och vi har liksom länge tittat på så här, hur förändras arbetsmarknaden tack vare digitalisering och AI och automation. Och redan 2017 så gjorde vi en studie med McKinsey som visade att 2017, alltså det är så länge sedan om man tänker på teknikutvecklingen, så kunde 60% av våra arbetsuppgifter automatiseras. Och det har ju inte hänt. Så att, alltså det här behovet av att vi tar oss an AI här och nu för att uppnå den här boosten är liksom, det är på riktigt. Men istället för att då hålla på och gnälla och vänta på att alla stjärnor ska stå rätt, så jag är lite inspirerad av mitt jobb på Scania. Där stängde vi produktion, jag vet inte om det var en timme eller en halv dag eller en hel dag, och så fick alla lära sig om hållbarhet. Och vi har varit med i dialogen också kring Digital idag sedan det började. Så vår liksom plan inför Digital idag, jag vet att de också har en väldigt hög ambition för årets Digital idag, är liksom att vi på nationell nivå, varje svensk från 12 år uppåt ungefär, ska sätta sig ner minst en timme och ta en kurs. Men för vi vet att det finns en massa kurser, men vi nås inte av dem. Och sätter vi oss och försöker göra det själva på vår kammare så tröttnar vi efter 2 minuter typ. Men om vi gör det ihop, och det kan vara på arbetsplatsen, i syföreningen, i vilket sammanhang som helst, på biblioteket, servicekontoren,
så kanske vi liksom tillsammans kan skapa den kraften bara för att liksom just bekanta oss med teknologin. För att jag håller med dig att alla behöver inte bli ingenjörer eller programmerare, utan det viktiga är bara liksom så att vi har ett hum om vad den här tekniken är. Vi får tillgång till den och liksom kan förhålla oss till den på ett sätt som känns bra för oss och i den situation vi befinner oss i. Så det är vår ambition. Mm. Alla sätter sig ner en timme i november. En timme i november. Mm. Och Peter, jag tänkte ta dig tillbaka till, nu kommer jag inte ihåg om det var november, det kan ha, men när du valdes till förbundsordförande, oktober var det. Mm. Så då sa du att du såg en oro bland unionens medlemmar kopplat till att arbetslivet förändras, följd av digitalisering, införandet av AI-system och klimatomställning. Och AI kommer göra att det uppstår oro och turbulens på enskilda arbetsplatser och vi kommer behöva hitta lösningar. Vad kan det handla om för lösningar, tror du? Nej, men jag tror att vi behöver ju också liksom ta några steg tillbaks. Och så, för att om man bara säger AI, artificiell intelligens, och så har alla tittat på Terminator och så har man liksom, man liksom målar ju upp någon slags domedagsbild. Och det är jätteviktigt med regleringar av AI, och det håller ju EU på med regleringar så att vi inte ska få felaktig liksom utveckling av AI. Men egentligen så handlar det om att det som vi kallar AI är ju verktyg, väldigt avancerade verktyg för arbetslivet. Jag tror att liksom hela det här liksom ogreppbara har varit en känsla liksom av man vet inte vad som är på gång, man är nervös för någonting som verkar bara vara någonting som man inte har någon aning om. Jag tyckte det var ett bra exempel där med hem-PC-programmet ändå på 90-talet. För att det var också liksom, när alla skulle börja använda persondatorer i jobbet, så var ju det ett sätt att få datamognad. Så jag gillar ju den här tanken på att, ja, men vi borde alla ha då en AI-mognad nu då. Vi borde få alla att förstå vad det här verktyget kan göra för någonting och vad det inte kan göra för någonting. För det kommer också stilla oro. Det är ju likadant med klimatförändringar och så vidare. Det som oroar oss är ju det okända. Det som vi inte tar tag i. Liksom. Det som är där borta utan att någon har presenterat en lösning. Om vi kan presentera, ja, men så här kommer det kunna bli. Du kommer att kunna vara mycket mer effektiv. De här ganska tråkiga arbetsuppgifterna med att sammanställa långa listor och så vidare. Det kan du få hjälp med. Men du kan liksom sen på slutet addera både liksom källkritik och kunskap. Jag tagit ett exempel några gånger kring vad faktiskt människan gör på slutet. Nu ska erkännas då att det här är en tidigare version av ett av de mest kända verktygen. Men jag lyckades efter bara ett par frågor få denna AI-robot att påstå att när Sverige gick över till högertrafik så stannade Danmark och Norge kvar i vänstertrafiken. Och det var bara efter ett par frågor. Så att det behövs ju viss källkritik på slutet kan man ju konstatera också. Nils, du har tidigare sagt att Sverige inte har råd att låta AI vara någonting som andra utvecklar och vi bara använder. Då blir vårt land mindre rikt och mindre framgångsrikt och sannolikt mindre fritt. Hur ser du på Sveriges framtidsutsikter i nuläget? Nej, men de är fortfarande rätt dåliga som det ser ut just nu. Ja. Alltså så. Nej, men det får vi inte. Alltså Sverige är inte sämst, det är vi inte. Men igen, alltså så här, men det, vi saknar de här företagen som de där. Men det gör ju hela Europa för den delen. Sverige har varit en dålig aktör på EU-nivå och var med i de stora satsningar som har varit. Rent politiskt, både tidigare regeringar, så det är liksom inte något specifikt parti. Vi är såklart bäst. Vad heter det? Men vi saknar också en idé om vad det egentligen är vi vill uppnå. Jag har ju så här, du var ju lite inne på det där med så här, så vad är det till för egentligen? Och så här, dagens vision för digitalisering som det är i dagsläget, nu ska det tas fram lite nytt så här, det är ju så här att vi ska vara bäst på att nyttja digitaliseringsmöjligheter. Man säger att EU till exempel håller ju på just nu att bli bäst på att utnyttja digitaliseringsmöjligheter till att övervaka sin befolkning. Det är ju att vara bäst, men det är ju kanske inte det bäst vi vill vara. Och det är ju lite där, vi behöver ju diskutera vad är det vi ska vara bäst på i det här. Och då, jag skulle ju vilja att vi typ blir bäst på, vad kan man säga, att få mer kompetens, använda AI till att skapa mer kompetens hos befolkningen, skapa mer lycka hos befolkningen, skapa mer tillväxt till befolkningen eller välstånd hos befolkningen. Den typen av inriktning vill jag ju att vi ska använda AI till. Varemot det som diskuteras mest i dagsläget är kanske väldigt mycket hur vi kan
övervaka befolkningen mer. Mm. Det, alltså jag vet inte, det är inte, jag, nu är jag ju liberal ska jag säga. Så, men jag ser ju inte det som statens primära roll att övervaka befolkningen. Det är, den ska vara en motor för att göra befolkningen bättre i den mån det överhuvudtaget går. Men, och där tror jag att vi behöver en mer seriös diskussion. Och Sverige, vad vi behöver göra, alltså det är så här, jag tror inte det är någon som kan ge tydligt svar vad det är en sak vi ska göra. Alltså det är forskning. Det handlar om kapital. Vi saknar verkligen kapitalförutsättningar i Sverige. Det är också ett europeiskt problem i viss mån. Sen behöver vi från det offentliga sidan inte minst att säga att jamen, data är, alltså vi har haft gruvorna och virke som var primära råvaror. Nu har vi data som var primära råvaror. Vad gör vi med den råvaran? Det finns fortfarande ingen tydlig datastrategi för Sverige. Det finns ingen idé omkring hur det offentliga ska dela med sig. Det finns ingen krav på att hela det offentliga systemet ska ha samma API etc. så att kunna prata med varandra. Det är ju så här. Det är ju grunden. Alla de här infrastruktursdelarna för AI, och det är inte bara AI, det är också andra typer av digitalisering, är liksom förutsättningarna för alla de andra sakerna som kan byggas. Jag är säker på att Christian och andra som är här kan bygga saker som jag inte kan tänka på. Men jag har förutsättningar att påminna regeringen om att Christian kan inte göra det här om inte han får förutsättningarna att faktiskt bygga det här. Och man får inte förutsättningar om inte datan finns. Och den biten, det är ett rent politiskt problem. Så det skulle jag säga att utöver att satsa pengar på vissa grejer så är det verkligen att se till att grundförutsättningarna i infrastrukturen för AI är på plats. Och så tror jag absolut att vi kan fixa bättre kompetens. Om ingen annan så lär dig AI.se så kan man lägga in alla de gratis sakerna som finns. Det borde staten också kunna leverera eventuellt tillsammans med några aktörer. Det finns så mycket relativt enkla steg som man skulle kunna ta för rätt små pengar. Men det saknas liksom en statsminister som förstår. Och jag tänkte ställa en fråga till Sara. Sen släpper jag in dig, Andreas. För att återvända till er rapport och vad som saknas så är ju er bedömning då att ja, men, Sverige halkar efter vad gäller governmental strategies och innovation drivers. Vill du utveckla det här lite grann? Nej, men det är precis som ni säger att vi har haft ett väldigt, eller så här, det låter ju bra, men vad innebär det i praktiken? Och för att kunna liksom uppnå ett mål så måste du veta när du har nått målet. Och det är ingen som har ett svar på vad det betyder. Nu pågår det arbete. Regeringen ska ta fram en ny digitaliseringsstrategi. Man har tillsatt en AI-kommission som har tidigare lagt sitt betänkande för att man anser att det är bråttom. Så det här målet och var är det vi är på väg och var är det vi ska mäta är ju liksom en viktig uppgift för regeringen, för regionerna och för kommunerna. För att det är här Sverige också till viss del har en utmaning att vi har ett så mångfacetterat styre som ibland har svårighet. Alltså digitalisering är ju ett visst del skala, att man kan göra saker stort och på så vis mycket enklare och mycket snabbare. Och där är ju det du pratar om jätteviktigt, det här med standard. Det blir väldigt intressant att se om det kommer in i strategin. Så det är ju en viktig uppgift som ligger framför. Och jag tror också kopplat till det, för att de som har tid och resurser, alltså stora kommuner eller stora organisationer, de har kunnat navigera osäkerheten som har funnits kring GDPR mellan EU och USA till exempel, medan jättemånga har blivit lamslagna och inte vågat agera. Och kopplat också till det du nämnde kring reglering så såg vi ju när europeiska företag använde 40% mindre data än amerikanska företag. Det blev 20% dyrare. Och Carl-Henrik Svanberg brukar prata om det, att Sverige och Finland byggde mobilinfrastrukturen. USA byggde en ekonomi på den infrastrukturen. Så nu är det jätteviktigt att vi liksom gör omvända resan. Nu tar vi all teknikutveckling från USA och så bygger vi en ny ekonomi på det så att vi liksom kommer vidare och kan utnyttja det som finns. Så det är en jätteviktig bit. Får jag komma tillbaka till det här med instegsjobben? Gör det. Ja, för att i studien så visade det sig också att den som blir mest hjälpt av AI är den som är uttrycket sämst på sitt jobb. Det vill säga den som då tänker jag en instegsjobbare. För du kan ju få liksom en digital person som kan sitta bredvid dig och lyssna på ditt kundsamtal och så säga, nej men här kan du hitta information om vad kunden frågar om. Här kan du läsa på lite om den här frågan. Du kan få en väldigt personaliserad instegsprocess. Så jag tror liksom att där handlar det ju jättemycket om hur vi väljer att ta oss an det och hur vi väljer, som du pratar om de här företagen, hur pratar man om det här? Hur väljer man att agera på det här? Men det är ju jätteviktigt. Och jag tänker också i Sverige där vi har, alltså just den här gapet på arbetsmarknaden, vi har kompetensbrist och arbetslöshet. Och den, att lösa ut den knuten, det är mitt personliga mål, förutom den här timmen i november då. Att liksom, kan vi hitta ett kreativt sätt att samarbeta där? Det skulle jag tycka var jättespännande.
Mm. Yes. Antres. Ja, jag gick tillbaka till potentialen av produktivitetsökningarna som AI ändå kan ge. Och hittills så ser vi i ekonomin att det är lite av en besvikelse. Liksom. Den har inte riktigt växlat ut där. Den vilar än, precis som Sara säger. Och så vi har inte sett den här enorma utväxlingen än som elektriciteten eller förbränningsmotorn bidrog med. Så vi behöver ju helt enkelt mer innovation, och det är mycket det som infrastrukturen kan möjliggöra. Och det är väl det som, därför vi inte ser de här stora, det beror delvis på bristen på infrastrukturen, men det beror ju också på att det vi gör nu med generativ AI handlar egentligen bara om att göra oss lite mer effektiva på vad vi redan gör egentligen. Utan vi, och det är ju nice och det är ju bra, men det är ju egentligen bara att göra någonting snabbare på som vi, av någonting som vi människor redan har gjort och producerat inom vissa ramar helt enkelt. Det är dikter som är skrivna, det är analyser som finns på nätet som de sätter ihop i en ny kombination helt enkelt. Så vad vi behöver fokusera på, det är ju snarare vi behöver ställa oss frågan, vad skulle vi kunna göra, vad är det för någonting vi kan, skulle kunna göra med AI nu som vi inte kunde innan? Det är där det stora språnget ligger. Och för att ha tid och möjlighet med den innovationen och kreativiteten, självklart infrastruktur som möjliggör det, men vi måste också en arbetsmiljö som gör att vi orkar som människor. Vi har 67% av de tjänstemän som arbetar som uppger att vi har inte ens fokustid på vårt arbete. 27% säger att jag orkar inte ens med mina arbetsuppgifter. Jag har inte ens tillräckligt mycket energi för att toppa mina arbetsuppgifter. Så här har vi liksom ett jobb att göra rent med arbetsmiljön för att vi ska orka vara det ånglok som vi behöver vara. Då ska vi se. Nils och sen Peter. Och nu ber jag att vi krymper ihop lite, för jag vill få upp en till gäst på scen innan vi är helt färdiga. Men varsågod Nils. Nej, men kopplat till det med att det är de som vet minst som har bäst förutsättningar för att använda AI, då är det ju extremt korkat att vi utesluter skolan från AI-kommissionen till exempel. Yes. Alltså, det är så vansinnigt. Vi har en extrem pressad skola. I typisk klassrum är det en lärare som har på 45 minuter omkring 27 elever de ska ta hand om, ska prata med, hantera, skulle kunna ge feedback. Samtidigt så finns det då tekniska lösningar för att det kan vara en konstant feedback loop till den eleven som på sin lösning gör ett fel och kan få veta vad det är för fel, hur kan du göra det bättre etc. De finns redan nu, idag. Det är inget problem. Men vi utesluter de lösningarna för att vi är rädda, eller vi. Men det finns många som är rädda för teknologin. Och det finns jättemycket som är mycket bättre med en bok. Men det är också saker som en bok aldrig kan göra, som till exempel att svara. Mm. En bok kan inte svara dig på vad det är för fel du har begått. Det kan en AI, och den kan hjälpa dig till att göra det på ett annat sätt utan att ge dig facit. Och de bitarna, om inte vi kommer in med dem i utbildningssystemet, då är vi faktiskt direkt under mot våra barn. För de kommer att få ett sämre utfall från sin skolgång än vad de hade kunnat få idag. På grund av att vi politiskt väljer att inte ge dem de bäst möjliga förutsättningarna. Och det tycker jag är rent politiskt AI-mässigt det absolut sämsta som finns just nu. Mm. Tack. Peter? Nej, men jag tänkte apropå det Antares sa, att kring att det stora språnget är när AI-verktygen börjar hitta på eget, så att säga, det som inte är mänskligt från början påhittat, inte är sammanställningar. Alltså, en av de viktigaste sakerna i den här utvecklingen är ju regelverk, styrning. För att när inte en människa är i botten någonstans, så, och algoritmerna bestämmer vart vi är på väg eller vilken riktning vi ska ta, så måste vi ju ha ett reglement som talar om att en människa, eller helst flera människor, styr utvecklingen åt det hållet vi ska. Vi kan aldrig liksom låta maskinerna styra vilken utveckling vi ska till. Mm. Det var väl kort. Tack. Ja. Då skulle jag vilja att Christian Landgren kommer upp på scen här. Du kan ställa dig bredvid Peter. Du har ju bland annat grundat IT-bolaget iTeam, och du får vara exempel då på en person på det här seminariet som dagligen jobbar med frågorna. Du har hänvisats till det under samtalets gång. Och jag tänker att jag vill att du reflekterar lite kring samtalet som du har lyssnat på. Vilka hinder, vilka möjligheter ser du? Ja, precis. Stort tack för att jag får komma hit och prata lite grann, och tack för en bra debatt hittills. Jag tycker att inledningen var ju fantastisk med hem-PC-reformen, referenser till den, och det togs upp flera gånger också. Jag har tagit upp det många gånger tidigare att den här hem-PC-reformen som vi gjorde på 90-talet var ju kanske en
en av de absolut bästa digitala reformerna vi har varit med om. För att, men det som började då med, egentligen som utgångspunkt från en infrastrukturreform, ledde ju precis som sades här också till en utbildningsreform egentligen. Vi fick tid på oss hemma, vi fick hjälp av barnen, eller jag var ju barn då och fick hjälp av mina föräldrar. Och faktum är att många av de här liksom, startupen som vi har sett nu under 00-talet och framåt har ju kommit med utgångspunkt från att man lärde sig på hem-PC-reformen. Och jag tror att det här är mycket större frågor, och jag som jobbar med AI dagligen och som förstår hur mycket man måste verkligen tukta AI för att göra. Det räcker inte med 70% noggrannhet om det ska vara jurister som ska ersättas, utan då, och det finns massvis med sätt att göra det på, men det är mer än att bara sitta i ChatGPT och liksom få en hem-PC eller få lära sig en timme i november. Så att här behövs det otroligt mycket mer insatser av den karaktären. Infrastrukturreformer som ser till att vi får utbildning. Och det nämndes ju här, så det tycker jag låter väldigt bra. Men man är på spåret på utbildning, så kan man också fundera på, AI-kommissionen har ju fått då undantaget i sitt uppdrag att inte titta på skolan, vilket är ju hål i huvudet som jag ser det. För jag har ju också varit ganska drivande i skolplattformen, och hela den historien har ju verkligen visat på hur eftersatt skolan är på det digitala området. Och här, digitaliseringen har ju skett i ett antal olika steg, så datorisering och sen internet, och nu kommer AI. Och det här blir som ett nytt blad egentligen. Och ska vi återupprepa samma problem som vi har gjort tidigare i skolan och helt undanta att använda sig av AI i skolan, så kommer man börja använda det på fel sätt. Man får inte med sig de här verktygen. Och att man lägger ifrån sig mobilen när man sitter. När man menar barn får liksom checka in sin mobil istället för att använda de verktygen som finns i mobilen som en del av undervisningen. Det måste vi ju ta tag i. Så det här tycker jag är en viktig del att få med som medskick då. Men jag tror att det är så att vi har också en i Sverige, du nämnde att vi är världsbäst på omställning, men vi är också världsbäst på industrialisering. Jag tror att vårt mindset, våra industrier, våra fackföreningar och våra liksom uppställningar, våra sätt att prata med varandra bygger väldigt mycket fortfarande på den industriella tanken. Våra glasögon tittar efter stora företeelser och inte små. Och det där måste vi jobba bort. Och det är det någonting jag får jobba med. Vi jobbar tillsammans med Sobona just nu för att utbilda några av deras medlemsföretag. Och vi har startat ett AI-lab just för att få dem att börja använda nya sätt att se på saker. Så där vi experimenterar, vi tar deras problem och så får de vara med och se hur det här går till och så vidare. Och de får ju så otroligt mycket insikter genom att se hur det här växer fram. Och det är en helt annan sak än vad man är van vid som kommunalägt bolag. De är van med att man upphandlar ett stort system och sen installeras det och sen underhålls det och sen byter man ut det var tionde år. Så den typen av resonemang, både i offentliga men också faktiskt i de stora företagen, så måste vi börja våga experimentera mycket mer. Så det är en viktig del tycker jag att föra fram om vi ska klara av den här omställningen. Så det var några av mina reflektioner. Jag har några konkreta förslag som jag kan skicka med. Jag tror att det finns väldigt, väldigt stor möjlighet med AI. Du räknar ut 9%, det motsvarar då 600 miljarder kronor per år i intäkter. Frågan är om de kommer 600 miljarder kommer direkt skickas till Microsoft och Google istället för svenska eller europeiska bolag. Här behöver Europa samarbeta mycket mer. Det finns open source som är en otroligt viktig rörelse för Sverige och Europa. Och där finns det jättespännande initiativ i Frankrike och så vidare. Där behöver vi kroka arm och kanske lite grann lyssna på fler röster när vi tar den här typen av beslut. Och sen håller jag verkligen med Nils om att vi behöver en statsminister som förstår vad AI är. Tack så jättemycket. Och nu tänker jag, kort får ni chansen att säga något avslutande ord om ni har ett sådant. Det ser ut som det är lite frågor, så då låter jag kanske istället bara Ann-Therese sammanfatta, avsluta. Och sen så tänker jag att vi är färdiga för idag. Ja, nej, men jag ska kort sammanfatta. Det är naturligtvis viktigt att vi fortsätter diskussioner och att vi börjar göra mer. Och framförallt skulle det kunna vara ett tips att titta in i din verkstad någon gång också och få göra studiebesök hos er verksamhet och hur ni
med olika open source lösningar också löser allt från logistikproblem till klimatkollen, och ni är ju i stort sett samhällsentreprenörer som vi på något sätt också är. Så ja, vi håller kontakten tycker jag med varandra och fortsätter diskussioner. Jag vill bara tacka att alla har kommit hit idag. Ja, stort tack. Ni får ingen tung bok att bära med er, utan vi skänker pengar till UNHCR som tack för er medverkan. Tack. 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 Tack.